Fotbollssonden den här veckan handlar om Division 3. Vi har varit ute här på fina Smörlyckans idrottsplats här och träffat LSK-tränaren Thomas Jernberg och Fredrik Leo Ytterback. Dessutom har vi varit i Bjärred faktiskt, Borgeby IP, där vi har träffat Jörgen Persson med meriter från Malmö FF och Helsingborgs IF. Och sen har vi även träffat Tobias Jönsson som man jämför med Thiago Silva, brassebacken. Vilket underbart avsnitt ni har framför er. Det här är Fotbollssonden. Välkomna! Fotbollssonen befinner sig på vackra Smörlyckans IP tillsammans med Fredrik Leo och Thomas Jernberg, tränare i Lunds SK. En Fredrik Leo som precis har käkat falafel med vitlökssås, så det är precis, du är skadad så då har man läge att göra sånt. Då får man göra vad som helst. Hur ser det ut annars med kosten och så, är det hårt på det eller? Jag litar på spelarna. Jag litar på spelarna. Men är falafel då det är okej? Okay. Ja, det tycker jag är helt okej. Okay. Det tycker jag blir sugen på det nu så det är helt okej. Okay. Mycket bra förslag. Thomas Jernberg är tillbaka i LSK efter en tid i Askeröd och Rydsgård. Du hade 5 säsonger i LSK innan dess. Nu är du tillbaka sedan ett år tillbaka. Tog klubben upp från Division 4 till Division 3. Kan du berätta lite om föregående säsong? Ja, föregående säsong det var ju en fantastisk, det var en speciell säsong. Det var inte mycket som gick fel, va? Men jag vill ju, i samband med det vill jag gärna berömma jobbet som klubben har gjort innan med Jörgen Nilsson som tränare och allt folk som har runt omkring. Men framförallt spelarna som jag rätt snabbt märkte att det är bra kaliber på och att det var en vinnarinstinkt så, och en vinnarkultur också i det som där jag behövde inte hålla på att locka fram det där utan det var väl mer att bygga på det som där klubben, där laget och klubben var. Så att det var ett tacksamt arbete och sen fick vi medvind också ganska direkt. Och saker och ting blev rätt för oss, det blev det. Hur är det annars att komma till en klubb som är i medgång, liksom du kommer dit, det har gått väldigt bra tidigare som spelare. Kan det vara lite annorlunda kanske för en ny tränare har det gått så pass bra? Är det svårt eller är det enkelt? Vad skulle du säga? Jag tyckte inte det var speciellt svårt utan det var snarare det var inspirerande. Det var, jag visste ju att spelarna var inspirerade. Och med ett bra självförtroende. Jag hade sett några matcher. Jag hade inte sett så himla många men jag hade sett ett par, tre stycken. Och jag såg att det var ett självförtroende i laget och det var en framåtanda också i laget. Och det var en god vilja och löpstyrka, bra grunder och duktiga spelare. Så det, jag tyckte inte alls det var besvärligt utan snarare tvärtom. Mycket inspirerande. Mycket inspirerande. Fredrik Leo här som står bredvid mig, ytterback i LSK, kallas för Flugan, passande idag med tanke på min utstyrsel här. Du har varit med under hela resan här från Division 5 till nu Division 3. Inför förra säsongen när ni spelade Division 4, vad talade då för att ni skulle spela Division 3 i år? Ja, mest när vi spelade i femman, när vi vann den också året innan så spelade vi väldigt bra fotboll, vi hade en bra trupp. Ingen hade försvunnit inför säsongen. Jag hade fått in Hjärnet som tränare och en del nya spelare också. Så vi hade väl hela spelidén klar. Ja, men framförallt vi hade en väldigt bra trupp och var bra tränare. Hur kändes det för er del så att Hjärnet, är det så han kallas? Det är så han kallas. Ja. Hur kändes det för er del att få in en ny tränare? Vi har varit i klubben sedan tidigare, men hur kändes det för er del att det kom in en ny? Jag tyckte inte det var alls jobbigt. Jag hade haft Pelle Nilsson Jörgen i 4 år. Så jag tyckte det var både han och truppen kände att det var lagom att tacka där liksom. Mm. Så det var ett naturligt steg att gå över till att ha Hjärnet som tränare. Och sen Hjärnets och Pelles huvudidé liknande med pressspel och så här. Så det hade vi redan från början. Mm. Så det övergången var rätt naturligt tycker jag. Och förra årets säsong den gick ju väldigt bra för Lunds SK. De och Hörby FF tog en ganska stabil serietoppsställning där och vann med 10 poäng ner till Staffanstorp. Men just mellan Hörby så var det väldigt tätt och ni vann på målskillnad där. Berätta lite om den här rivaliteten mellan Hörby och er under föregående säsong.
Ja, det var ju, jag tyckte det var väldigt inspirerande och vi gjorde två bra matcher mot dem också. Vi vann bägge matcherna där, så att vi får väl hoppas vi håller kvar det nu inför lördagsmatchen här. Men det var ju väldigt inspirerande, för Hörby spelade också en bra fotboll. Det var ju, gjorde mycket mål. Skillnaden på Hörby och oss är väl att vi, vår mesta målskyttan gjorde 13 mål, Kärvarna gjorde 13 mål. Sen så låg vi där på, jag tror det var 12-11 och neråt, så det stämmer väl Fredrik ungefär så. Och Hörby hade ju då Fisnik, som han gjorde väl hälften av deras mål. Va? Så att vi var ju mer ett lag som, så att säga, där hela laget var på, gjorde mål och var framme i situationer. Och det jobbar vi ju mycket på också här under träningar och... Ja, påtala och vi blev duktiga på det också här. Va? Så jobbar vi med mycket fart, väldigt mycket fart, och det tänker vi fortsätta med. Håller fart hela tiden alltså i vårt spel. Så det hade Hörby besvär med, det hade de andra lagen också besvär med. Det var väl två matcher där vi inte hade fart och de förlorade vi. Så att det var väl... Så att, men det var inspirerande som sagt med Hörby där. Men det var ju som sagt vi ja, rättar man nu Fredrik, men visst gick vi upp i serieledningen inför näst sista omgången. Ja. Vi, i och för sig så gick vi väl i topp första när vi vann premiären med 6-3-3. Ja. Och sen så, sen näst sista, och vi var ju egentligen borta från det, för jag tror ju att... Det var ju inför sommaruppehållet så var vi 7 poäng bakom då. Ja. Okej, men vi drog ner på liksom. Ja, men vi hade ju inte något så här... utsatt mål inför säsongen heller, utan vi bara körde på liksom. Ja. Och det gick bra. Och det började ju på hösten började vi ju känna att vi, då blev vi ju säkra på att vi låg på över halvan, och då började vi ju jaga, ska vi, för vi, som Fredrik säger, vi var ju 7 poäng efter, och Hörby spelade bra fotboll och vann sina matcher och vi vann våra matcher, men vi var ändå och sen så fick vi kontakt med, vad var det, 4 poäng, så förlorade vi borta mot Dönneköp och så bang, då var det 4-5 omgångar kvar då. Och då kändes det att nu är det kvalplatsen eller den direkt uppflyttning som vi, som är bästa tvåa vi jobbar på. Men vi bara jobbar på, vi spelar bättre och bättre under hela säsongen, så att ja, till slut stod vi här med guldhattarna ute, va? Och det var väl... Ja, var det planerat eller var det planerat eller vad fan ska vi säga? Det blev planerat en dag innan skulle jag säga, men en vecka tidigare var det nog inte planerat. Nej, inte på det viset, men det var ju helt fantastiskt, för Hörby ledde ju borta med 3-0 mot Vejbröd, var det näst sista omgången. Näst sista omgången ledde med 10 minuter kvar och det blev 3-3. Ja, hade de vunnit den så hade de ju varit för oss. Ja, ja, visst. Och sen så, och då gick vi förbi där på målkvoten. Så att, ja, så är det. Mycket firande har det varit på den här idrottsplatsen under några års tid nu. Guldhattarna har varit på 2 säsonger i rad. Kanske är det någonting som talar för en baksmälla nu när ni går in i division 3? Att det har varit så snabba uppflyttningar? Eller kan det vara... Nej, baksmällor. Du vet att vi är en skötsam förening, va? Så vi håller inte på sysslandet med baksmällor. Vi sysslar varken på... Jag förstår vad du menar. Jag förstår vad du menar. Va? Och vi tänker inte på det viset. Jag tänker absolut inte på det viset. Jag kan väl säga det, för mig personligen så är det ungefär samma känsla som när jag började 4 året. Det är väldigt inspirerande och... Jag vet att vi pratar inte i termer om att vi ska ändra på det och det, utan vi pratar mer i termer om att vi ska bli bättre på det som vi redan är bra på. Vi jobbar hårt på det som vi redan är bra på. För det sitter mycket i märgen i oss, laget här, och vi har sådana spelare också. Jag tror att de hade nog blivit förbannade om jag skulle sagt något annat. Alltså. Så det är liksom inte lätt att tänka i de termerna. Och jag kan inte tänka så heller. Alltså. Det blir en spännande säsong att följa, om inte annat. Och vi har varit ute i Bjärred också och träffat tränaren där, Jörgen Persson, som pratar lite om säsongen som väntar och motståndet, där han nämner en speciell motståndare som favorit att vinna serien, IFK Trelleborg. Lyssna här. Att IFK Trelleborg är favorit och är inget snack. Mm. Vinner inte de denna serien? Ja, då vet jag inte när de ska vinna. Så det laget de har är ju fantastiskt för division 3, det måste jag säga. Bygger Persson upp favorittrycket. Så att nu kan ni gå in och spela Nordicbet.
IFK Trelleborg. IFK Trelleborg. Stenklar. Där hörde ni Jörgen Persson som tippar IFK Trelleborg som suveräna seriesägare. Han gav ett verkligen ett favorittryck till IFK Trelleborg där, Jörgen Persson. Vad säger hjärnet? Är det rimligt att tänka sig att IFK Trelleborg kommer att vara där uppe och slåss? Ja, jag har inte sett IFK Trelleborg spela på många år, men de har ju skaffat, de har ju varit rätt så tydliga med att de ska vara topplag och jobbar där utifrån det också, va? Så att de är självklart favoriter, men jag vill gärna höja ett varningens finger för Lödde som under många år sakta men säkert jobbar sig upp till att bli starkare och har en bra verksamhet ute i Lödde där med bra trupp och folk som trycker på och så att jag hör ett varningens finger för Lödde också. Sen så sen kan jag väl slänga in något mer. Jag vet inte vad det skulle vara för något. Kulladal är ett lag som jag har alltid tyckt om det laget, fast jag har många förluster med dem. Men jag tycker om deras sätt att också, jag tycker om klubben alltså, och deras, de överlever alltid, de kommer alltid igen, va? Och klara kontraktet i fjol, och jag tror att de har fått en boost av det och kommer till att göra en stark säsong. Så att övre halvan för Kulladal skulle förvåna mig om de inte ligger där. Om man kollar på spelbolagens odds, i det här fallet NordicBet som är de enda som lägger ut spel på de här lite lägre divisionerna, så ger LSK att gå upp 25 gånger pengarna, Hylje 50 gånger pengarna. Ni tippade näst sist av NordicBet. Hur känns det att tippade näst sist? Det känns lite snålt. Lite snålt. Vad skulle du säga? Vad kan man förvänta sig av er då? Det enda jag vet och är säker på är att alla lag som möter oss kommer få en riktigt jobbig match. I alla fall minst ett av mötena och minst garanterat en här halvlek. Alltså, andra halvlek då, va? Andra halvlek. Med tanke på statistiken och visar det. Exakt. Det är tufft att möta oss. Mm. Och det är ingen som kommer få en lätt match. Jag tror vi kommer ta väldigt många poäng. Vi skojade lite innan och sa att det är knappt någon boll på träningen. Men jag antar att ni tränar rätt mycket med boll också. Ja, det är ju faktiskt sällan vi inte har bollen med. Det är den... Har man själv spelat fotboll på min tid, va? Så om man blir tränare så bara det går liksom inte att syssla med sån träning som utan det är boll som vi har. Ja, självklart, va? Det är väl ingen som lägger som att man behöver fys, va? Fysik, va? Det är väl självklart, va? Men livet ser annorlunda ut, va? Det är självklart. Vi ska spela fotboll, va? Det är kul. Innan kamerorna var igång här så kollade vi upp lite statistik som LSK har lagt ut på sin hemsida där det står lite om när målen har gjorts och när de har släppt in mål och så vidare. Och ni är väldigt starka under andra halvlek, kunde vi konstatera. Ja, vi tittar från minut 31 och framåt. Okay. Så har vi i princip gjort 50 mål tror jag, släppt in 10 förra säsongen. Mm. Så det känns som vi springer ner dem. Konditionen är absolut en styrka. Alltså. Men hur är det skadefronten? Du har varit skadad länge. Har ni fler skador i truppen? Jag tänker om ni springer så mycket så kan man skadas oss. Jag tror inte det kommer märkas för att vi har fått in massa folk som går in på våra positioner och vi som är skadade. Men vad jag kan komma på så har vi 2-3 skador. 4 eventuellt. Men vi har fått in en 6-7-8 killar som kommer presterar minst lika bra som vi har gjort, så att det är absolut inte orolig över det. Mm. Intressant, vi var ute och träffade. En viktig inlägg här, va? Vi pratar mycket om det här starka andra halvlek och så. Det är självklart att det krävs en bra fysik, men en grundläggande i ett sånt arbete är ju att man har den mentala biten, att man är fokuserad och koncentrerad och gör det man ska göra. Mm. Även alltså, när man får vibler också trötta, precis som alla andra lag. Va? Och så att det gäller att, liksom att tänka rätt, ju. Det är det som är vitsen med det där, va? Att tänka rätt även i så att säga andra halvlek och slutdelen av matchen som man håller ihop sitt lag och man gör det man tränar på. Det är ju det som är det grundläggande, men för att så det är ju lätt att man fastnar att det är bra kondition och att det är bara springa, men det gäller tänka, va? Det gäller att tänka, va? Och göra rätt. Tänka först, handla sen. Vi har ju varit ute i Bjärred som sagt och vi träffade även Tobias Jönsson där, mittback i Bjärred som har en skada nu inför säsongen. Och Bjärred har haft det rätt tufft på försäsongen. Vi kan lyssna lite på vad Tobias Jönsson säger om skadeläget i Bjärred. Knäskada nu, vi har ju rätt många spelare i trupp som har skadeproblem. Ja.
Hur tacklar man en sån situation nu när det snart är premiär? Känns det tufft att ha det nu när ni är uppe i division 3 också? Det är ett steg upp liksom. Mm, absolut är det det. Ja. Alltså, jag kom ju till klubben för 4 år sedan och vi har alltid haft lite rätt mycket skador faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det är, men... Är det Jörgen Perssons träningsupplevelse? Kan absolut vara det. Jag har faktiskt ingen aning. Vi har ju klart oss bra i division 4 när vi har haft fria byten då, som vi kunnat byta lite som vi vill. Så det är klart det kommer att bli tuffare nu med bara 3 byten i trean. Så, men jag tror ändå det kommer att gå bra. Vi har många rätt ungt lag med som är redo att ta klivet upp också. Även juniorlaget nu är väldigt duktiga. Okay. Så att, skulle vi få för mycket skador på oss lite äldre spelare så är jag inte så orolig faktiskt. Ja, då hörde ni Tobias Jönsson som pratade lite om skadeläget i Bjärred inför kommande säsong. Ja, för er del så ser det ganska bra ut. Pratade Fredrik om här. Vad säger Hjärnet om er trupp i nuläget? Är många skador eller hur ser det ut? Nej, vi i och för sig så... Fredrik här är ju borta en längre tid tyvärr och likadant Linus Falk, vår mittback också, som har problemet baklår, så att vi får ligga lågt med honom ett tag här. Men vi har ju fyllt på och vi hade en rätt så stabil trupp redan i fjol, så har vi fyllt på vad vi har fått spelare som har sökt sig till oss, va? Så att ja, det är ju positivt för det visar ju att vi är ju en attraktiv förening och att vi gör ett bra jobb här. Men vi har fått fyllt på med duktiga spelare som spetsar konkurrensen ytterligare. Men framförallt vill jag ju alltså betona att vi redan har starka spelare, karaktärstarka spelare, va? Vilket jag är mycket tacksam för. Jag såg att ett skönt efternamn har kommit in här. Oskar Paradis, yttermittfältare, är det så? Vad ska man beteckna så? Han spelar väl lite allround. Han är väl mer en forward så här. Ja, det är en duktig spelare. Han kommer att bli klar nu för, vad är det, 3 veckor sedan eller något i söndag. Skånekord. Jag har varit lite överallt. Ja. Så att han är tillbaka här nu ja, i fadershuset så att säga. Får vi se vad som händer här. Det är många som fightar som platserna, har inga givna platser, även om man heter Paradis. Så. Ja, tidigare har ju Berang Safari också tillhört Lunds SK på ytterbacksposition, precis som Fredrik Leo. Har ni någon Berang Safari-typ i laget nu som kan nå samma höjder? Liksom? Nej, det är väl Berang, är ju en speciell spelare, men han spelar faktiskt inte ytterback när han spelar Lunds SK. Han var yttermittfältare och forward, va? Lika trevliga killar har vi som Berang, det kan jag säga. Fredrik Leo, det är nästan samma nivå. Ja, han spelar med fel fot ju. Tjena grabbar. Ja, det var. Mycket skönt folk här på Smörlyckarna. Vad var det för lirad att hälsa på? LFF-tränare, just det. Lunds SK delar ju på anläggning här med Lunds FF. Nu skulle du kliva på där, men det var inte okej. Okay, vi håller oss där, va? Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Ja, men vad tänkte jag på? Serien, ja precis. Vi pratade lite om den tidigare. En ganska så tuff serie, eller hur kan ni tolka den serien? Jag tror det blir en tuff serie. Jag tror det blir... Det blir där är ju... 4 platser, framförallt definitivt 3 platser där nere man ska undvika. Och sen så är det den fjärde nerifrån får ju kvala för att hålla sig kvar. Så där är ju 4 platser man vill undvika. Sen så är det ju 2 platser som man strävar efter. Framförallt den översta och sen så den andra platsen med kvalplats och så här. Men det gäller för oss verkligen utan att vara defensiv eller negativ att vi står med fötterna på jorden och ser till att växa in i serien, för det har gått från division 5, division 4, division 3, det är många steg här, va? Och det är helt ny erfarenhet för många. Vi är väl inte så jävla erfarna med spelarna. Nej, jag tror det är en snittålder på 24. 24. Ja, det är nog ändå högt räknat skulle jag säga. Det närmar sig den perfekta fotbollsåldern, det är 27-28 liksom. Ja, alltså, vi har några till och det är inte så många som har spelat i division 3 i... Nej, det är mindre än en handfull. Ja, det är väl 2-3 stycken.
En klubb som lyckades väldigt bra med det här att flytta upp, det är Dalkurd som gick från division 1 till Superettan på bara 7-8 säsonger, vad jag kan räkna det till. Vad talar för att LSG ska göra samma resa som Dalkurd? Oh, det var en svår fråga. Vi har för lite kurder i laget. Det är kanske det som är hemligt. Ja, men jag, varför inte liksom? Sky's the limit. Ja, men alltså, vi har inför säsongen har vi ofta inga utsatta mål, utan vi bara kör på. Hittills har det gått bra. Vi kan lika bra köra vidare på den vägen. Finns resurserna för att ens klara att det är från 2-spel? För det är lite annorlunda. Nej, alltså Lunds SK är ju det är en kvartersklubb här uppe på norra Lund. Alltså. En riktig kvartersklubb. Och division 3 är ju det är väldigt högt för Lunds SK. Det har väl legat i division 3 tidigare. Det har varit en del år sedan. Alltså. Men någon större erfarenhet av högre nivåer än division 3, det är det inte här. Och det är ju, skulle det gå så väl så är det ju ett helt annat jobb, men då får man göra det och då är det ett positivt arbete. Men vi, som sagt, jag landar igen, va? och tar jobbet nu som krävs här för division 3, så att vi ska känna att vi kommer rätt på det här och kan fortsätta ta steg. Va? Sen så, vad det innebär, det kan innebära att vi kommer till att spela med kniven på strupen, alltså där nere, eller att vi får en lugn säsong mitt i serien, eller det vet vi inte. Vi har som sagt vi är lyckliga nykomlingar i division 3. Ja, mycket kan hända under säsongen, och jag var inne på hemsidan innan och kollade lite på er trupp, och så var man inne och kollade på Fredrik Leo då, som skulle ha som gäst där, och där står lite om dolda talanger också. Det står att du är en jäkla på baka. Vad bakar Fredrik Leo om det blir uppflyttning även den här säsongen? Oh, då känner man att det är någon slags tårta. Någon tårta? Jag är svag för allt som innehåller mandel, så någon mazarintårta. Oh, vad gott det låter. Ja, om du får bestämma, vad blir det för tårta? Jag hänger på den där. Alltså. Ja, det blir jäkligt bra. Alltså. Och då bjuder du fotbollsskåren, det här teamet tar sig bakom. Ja, men ni är bjudna. Ni är bjudna, ja. Det skriver vi upp. Det har vi på kameran också, så det är perfekt. Vi tänkte avsluta lite med en, vad ska man säga, antingen eller. Det är ju så att du har din bror här också, Johan Leo. Har också varit lite borta på sistone. Fortfarande skadad. Fortfarande skadad. Problem med knät. Men han är väl ändå närmare spel än vad jag är. Lite närmare spel. Vi tänkte att ni skulle få göra lite sådär, antingen eller vem som är bäst på vad. Sådär. Jag säger gärna om det, gör en sån jämförelse. Du är med på det. Bäst skott av Fredrik eller Johan? Johan. Johan, bäst skott. Mm. Jag tycker Fredrik har bäst skott. Jag hörde du gjorde ett drömmål förra säsongen. Ändå säger du Johan. Grejen är att jag samlar ihop det, så jag gör ett par säsong. Johan gör lite fler per säsong. Men visst, när jag väl får till det så har jag bättre skott kanske. Pussa på vad du talar för mig då utifrån. Så är det Fredrik. Är du inne i straffområdet så är det Johan. Mm. Ja. Bra svar. Det är vem har bäst huvud då? Jag tänker taktiskt, eller man kan säga det som en nick också. Men jag tänker mer taktiskt kanske. Där är ingen tvekan att det är jag. Det är fel. Mm. Jag tycker de har bra huvud bägge två här, och om vi säger Fredrik har ett defensivt huvud, så har jag Johan ett offensivt huvud. Johan gör ofta rätt i positionsspel och så, och det gör ju även Fredrik också, va? Så att, men det är en jävla cool fråga där. Jag tycker om Fredriks arbete som back, för han är jävligt slipad både i defensiv och offensiv. Kommer vi till någonting som inte har med fotboll att göra, men ändå som är lite intressant. Jag vet att din brorsa har lite sådär skägg där nere. Du kör lite mustasch. Mm. Bäst skäggväxt skulle du säga? Ja, där är ingen tvekan åt andra hållet. Där är Johan överlägsen vinnare. Jag har lite sån här Rosenberg att det blir lite luddigt på sidorna. Ja. Han har lite mer tätt. Jag har nog inte tänkt på att de har... Att de den är ruggig den. Den är lurig. Ja, vi inte uttalade. Nej, jag säger att deras far har faktiskt mycket han, och han känner jag. Så. Vi kan klippa in en bild på farsan här också. Nej, får se. Sist men inte minst, bäst teknik av henne? Oh. Den är svår. Mm. Den var svår hittills. Jag skulle nog säga att det
Ja. Ja, det är en jävla fråga, för de har två olika tekniker. Va? Det är inga, vad ska man säga, det är inga slattar någon av dem där. Va? Men, nej, det vill jag inte säga så här heller. Va? Det, de är ju jäkligt, jag ska inte säga att de är lika. För det är inte tekniken som är deras styrka, utan det är ju sättet att tänka och agera på planen. Vad man ska jag slänga sten, sax, påse? Det blev Johan eftersom han sa sig själv. Alltså. Lite så här, Johan, han ser ju väldigt teknisk ut eftersom han är så fruktansvärt snabb. Men skulle man... Men det, han har lite så här Messi, att han tråcklar sig fram i trånga utrymmen. Så det ser väldigt tekniskt ut. Men jag har sett han i trädgården. Ja, det har inte jag. Om ni får önska er någonting sist men inte minst, vad önskar du dig mest nu? Det är skadefri kanske. Bli skadefri, har som mål att komma tillbaka till höstsäsongen. Då blir jag väldigt glad. Och komma på över halvan. Det hade varit en bra önskan och mål, tycker jag. Ja, jag är ju lite tråkig där. Jag hoppas ju att, jag önskar ju att vi... Självklart att vi har en stark säsong och att vi känner också att vi har tagit ytterligare steg i vår utveckling här. Och det är, ja, om det är en önskan eller en självklarhet, va? Det är, ja, det är en önskan, men det ska bli en självklarhet. Och vi på Fotbollsskåne, vi är tillbaka här under hösten och firar med tårta när Lunds SK tar steget upp till tvåan. Tar vi hand på det? Om det blir så. Tack så mycket, Janne. Tack så mycket.